Sander Sigurdsson, 8-8 i Klaksvik. Det nøkkelen til det som ditt får etter å få en jævlig i Norge? Ja, nej, vi får ett sånt detta om trimstinen. Vi regnar inte fram efter inte atträtter och det här lugga vi det blev trustigt. Det var straff här ända någon som det kan diskuteras. Det är för sista några vimmarsyn till. Men du skorar som alle, og til at han frispark i Høgresøy, og her blev du på en måte Mesha Laser i atterstång. Hvordan kommer alle? Nej, jag renner att atterstång och bollen kommer så stackar en fyra point och här kör han spar in. Han det point fram firma så han får point mål. Men rätt ska det att du har en rättlig större chans stått att nå som kanske var större än målet. Ja. Det var gott uppspel men han får kännas för det gör så schysst. Till det ordentliga som man säger vänt gången i AP. Nu tror jag inte kör vi från början när vi har kört AP men tror så vi sysstesnar och vad är det som gör munnen när det bara det att du stiger över erga och människor kommer där ett lever Apple snacksack bara mens jognar. Nej, allt vid det här ett öliga gott linje och vi stannar otroligt väl varje pass någon varje ner fram Murka och vi stannar alla åt någon och så kommer det så speglar ner efter oss och malen kommer där vidare så. Det gör rusligt. Du säger att det inte är mer uppe efter en atträtt är ganska fullt det går nu trycker på att det är ånga med. Det kan nog grann släppa svär på. Det tryck på från ner. Så vi tackar oss till Jammers och så jag slängtar också.